Bussen går 8:30 men den brukar vara sen. Har man otur blir det bråttom när man kommit fram. Om man går genom tunneln kan man spara någon minut. Men då får man räkna med rödljusen vid korsningen. Har fått veta att november kan bli svår. Minns vad fjärde samtal måste leda till ett jobb. Men alla verkar nöjda och vi har en ny bra chef. Han kan allas namn och säger hej varenda morgon. Men ingen sörjer när du dör. Ingen ska sakna det du gör. Ingen vill veta var du köpt din tröja. Hoppas du gjort allt som man ska. Du är artig, du är glad. Thank you.